Ja, då ska vi titta lite grann hur ni kommer åt era information till de sammandragsspelet i 5 mot 5 som är utskickat och ihoppusslat av vår tävlingsavdelning här. Vi tänkte att vi skulle börja lotsa lite grann via vår hemsida vestergotland.svenskfotboll.se. Så kommer man in på vår startsida här så vill vi att ni går till fliken tävling. Och under fliken välj tävling, här har vi samlat alla våra aktuella tävlingar som vi hanterar. Det enklaste sättet när vi kommer in på den här sidan är att vi söker via vår förening. Vi kan utgå till exempel från föreningen IK Gautiod. Så söker vi fram IK Gautiod under välj tävling så kommer vi få fram alla tävlingar som föreningen är representerad i. När det kommer till 5 mot 5-spelet så ser vi att Gautiod har lag med i flickedivision 9 och division 10 och i pojkar division 15 och 16. Det innebär att vi kan öppna upp till exempel flickor division 9. Och då ser vi att man är placerad i sammandrag 1, sammandrag 2 och sammandrag 3. Det är ju som sagt tre stycken sammandragsspel under våren. Går vi in i sammandrag 1 så ser vi då att man har blivit placerad i grupp 9 och att det är IK Gautiod som kommer att vara arrangör för det här sammandragsspelet. Och här har man ju varit snabb och hanterat detta så här ligger ju faktiskt redan speltider inne. Och då är det ju inga konstigheter. Det som kan vara bra att veta är ju att vi har en flik till höger här där det ligger kontaktuppgifter lag. Där man alltså kan hitta kontaktuppgifter till den representanten i laget som ligger som kontaktperson i Fogis. Så trycker vi på fliken där nere så kommer vi få fram telefonnummer och mejladress. Och det är bra för att ni ska kunna ha kontakt med varandra inför sammandragsspelet. Sen är det ju så att vi har ju inte tidsatt sammandrag 2 och 3 än, så vill man se vart man har blivit placerad ändå så kan man till exempel i detta fallet då gå in i sammandrag 2 och gå på kontaktuppgifter lag så ser man vilken grupp man har blivit placerad i, alltså de andra lagen samt kontaktpersoner. Plus att VFF har satt en liten asterisk framför lagnamnet på det laget som är föreslaget att vara arrangör. Fast inte fastställt än. Så då ser ni preliminärt vart ni kommer att spela och mot vilka ni kommer att spela. Sedan är ju rekommendationen, vi har förståelse för att många av er ledare i 5 mot 5 är nya fotbollsledare. Men rekommendationen är att man skaffar sig via sin föreningsadministratör ett Fogis-inlogg så man kommer in i Fogis och kan få tag i uppgifter den vägen för det är även där kommer ligga mer utförlig information på sikt. Övriga frågor hänvisar vi till VFFs tävlingsavdelning. Annars så hoppas vi att ni kommer att få en riktigt grym fotbollsvår.